Klimatförändringar märks även i Sverige numera. Våra utsläpp av växthusgaser gör att temperaturen ökar på jorden. Och vi har redan nått plus 1,6 grader nu i sommar i Sverige. Vi är på väg mot en plus 4 grader som skulle innebära slutet på mänsklig civilisation. Polarisen smälter i snabb takt. Vi har förlorat mer än hälften redan på 50 år. Vädret här på norra halvklotet styrs till stor del av jetströmmarna. Jetströmmarna är starka vindar som rör sig i cirkel runt jorden cirka 10 kilometer upp i atmosfären. Bäst att låta ett proffs berätta om det där. Ja, och för att förstå den storskaliga strömmen i troposfären, då hjälper det också att kolla ännu högre upp. Så här har vi jetströmmen som befinner sig i troposfären, och ovanpå troposfären då ligger stratosfären, och under vintertiden så byggs upp en stratosfärisk polarvirvel som snurrar runt med högsta vindhastigheter längst 60 grader norr och en medelvindhastighet av 40 meter per sekund. Och den har en viss koppling, inte en direkt koppling, men den påverkar också jetströmmen och vädret i troposfären. Jetströmmarna bildas när kall luft från Arktis och varm luft från ekvator möts, vilket de brukar göra ovanför vår del av jordklotet. Den globala uppvärmningen sker just nu snabbare i Arktis än någon annanstans på jorden. Temperaturskillnaden mellan luft från Arktis och luften från ekvator är därför inte lika stor längre. Detta har fått jetströmmen att sakta ner. De kalla vindar orkar inte pressa ner de varma strömmar lika mycket. Det var det som gjorde att ett högtryck blev fast över halva jordklotet i princip hela sommaren 2018 och gav oss extrem hetta och torka och bränder som följd. Ju allvarligare klimatförändringar blir, desto mer kan vi förvänta oss att den här typen av extremväder kommer att drabba Sverige. Vädret är inte lagom längre. Regnar det så regnar det alldeles för mycket. Mark och infrastruktur förstörs. Och dränerar man så blir det för stora volymer av vatten för reningsverken att ta hand om och resulterar i släpp och orenat vatten. Och när det väl slutar regna kan det bli en period med extrem hetta och torka som tar död på svensk växtlighet och bidrar till stora bränder. Så vad kan man göra åt det? Ja, det finns ingen magisk lösning. Men många små saker kan man hjälpa till med. Plantera trä eller låta trä växa är en enkel sak. Träden absorberar stora mängder vatten och värme och ger oss syre och skugga. Men svensk växtligheter behöver vattnas regelbundet. En svensk sommar, ni vet. Man bör förstås låta bli att vattna med dricksvatten. Det var därför dags för oss att göra som kompisen Henrik och skaffa en vattentunna. Vi kollade på olika alternativ och hittade en på 210 liter som skulle passa oss. Men frågan är om den får plats i bilen. Det blir ett bra tillfälle att mäta hur stort bakskuffan egentligen är på vår bil. 1,10, 1 meter, 87 centimeter. Ja, det borde funka. Hej Loke! Hej! Har du hittat en vattentunna? Ja. Ja, men vill du köpa den? Ja. Okej, men får vi plats med den i bilen tror du? Det går jättebra. Ja, det går inga problem.
Ja, prova. Lägg den ner. Ja, stående vet jag inte. Det kanske funkar stående också. Jag tror liggande är bättre. Ja, det var inga problem det här.